rutin och tyngd och ett vackert ansikte också. Ingo Ås Eriksson, numera i Vinslövs HK. Hur trivs du där? Jo, men jag trivs jättebra. Det är en liten håla som älskar handboll, så det är jag van mig från min tid innan jag kom till Kristianstad, så det är kul. Det är känt territorium är det. Mm. Berätta om nummer 23 som kommer i bakgrunden här, vem är det? Det är Liam Kjellman. Ja. Vad är hans främsta egenskaper? Varför att han är, förutom att han har en väldigt behov av synas i media? Men han är en duktig kantspelare. Det är overall bra på det mesta. Förutom att spela bakåt, men annars är det bra. Men du då, din karriär har ju varit nu många säsonger i högsta serien i Sverige. Du minns speciellt från Kristianstad och Malmö. Nu tar du ett steg ner så att säga. Hur har det varit att förhålla sig till? Men det har varit skönt. Skönt? Det har varit bra. Det har varit skönt för sinnet och så där. Man funderade lite efter säsongen var slut i år i Malmö, så man skulle fortsätta eller vad man skulle göra. Så det var väl lite... Ja, vad hade du för alternativ då? Nej, men det var att lägga av och börja jobba och plugga. Då? Nej, det vet jag inte. Okej, okay, det var inget som låg längs bredvid? Nej, det var det inte. Det var inget avklarat. Det var allt låg liksom... Jag var lite osäker på vad man ska göra. Och så kom du inte in på hjärnkirurglinjen och då tänkte du, nej, jag körde Vinslöv av alla ställen. Precis, nej, men Pelle ringde vad var det, i januari. Då sa jag nej. Det var liksom... Var det en förhandling eller var det... Nej, det var bara att jag kände att nej. Du vill inte sätta dig på den jävla bussen och åka till Varberg och skogen? Jo, det ska bli roligt nu. Men det var lite så att om man skulle fortsätta eller om man inte skulle fortsätta spela handboll. Sen ringde han igen i maj. Han är tjatig jävel den där kvällen. Ja. Det är han. Så ringde han i maj så sa jag, men jo, men jag kan vara med på några träningar så kan man testa. Ja. Sen två träningar så var det kört. Okay. Då var det var kul igen. Okej. Okay. Är det det du har saknat lite grann? Att ha kul när du spelar handboll? För jag har högst personlig reflektion. För när jag såg dig i Malmö många gånger, då var det spänt. Det var mycket allvar. Och Kristianstad kanske du gick i skuggorna mycket. Nu får du en helt annan roll. Nej, men det är väl lite så. Alltså det... Handboll ska ju vara kul och jag tyckte det var kul, men den sista säsongen i Malmö var väl inte den roligaste. Mm. Man kom dit för att man skulle vara med och kämpa om i toppen, men om man vände upp och ner på tabellen så... Och kanske inte lika mycket speltid som du hade hoppats på. Nej, det var lite otur där med inte skada på mig men skada på andra positioner. Mm. Så jag har lirat mitt nya i två säsonger i Malmö och det är inget att... sticka under stolen och jag ljuger om att jag är 10-15 kilo för tungt att vara en spelfördelare. Okej, okay. Har de lärt dig nu i Vinslöv då? Där är de ju sällan för lätta så att säga. Nej, det finns en kultur där med 100 kilo sträckor. Precis, det är kebab och... För att säga så, jag är inte tyngst i laget. Jaså, vem är det då? Är det måste vara Elias, va? Herregud, ja, men han gick ju under 100 ett tag där, men då blev han ju sämre. Ja. Nej, han behöver ligga över 100. Ja, vad behöver du ligga på? Jag ska väl ner några kilo, men nu, de rinner väl av nu när man ska spela båda vägar. Mitt nya sa du HK Malmö. Nu har du Dalbedåder här som sköter dig liret och så kommer du bomba på din vänster nio. Ska det bli skönt att få en mer renodlad sådan roll? Ja, det är väl lite det vi fattade i Malmö förra året med mitt nya som kunde styra upp de spelarna vi hade. Så det ska bli roligt att se... Och känna på det. Du vet vad som krävs för att spela i handbollsligan och kanske för att hålla sig kvar. Tror du att Vinslöv kan vara ett lag som faktiskt utmanar dem att gå upp i år? Absolut, jag tycker inte vi ska vara fega och säga att vi inte ska vara med och utmana. Kjell är jättefeg, han säger att ni ska bli bättre individuellt och det är rosa mål och... Jag är inte så feg. Vi ska vara med i toppen, det ska vi absolut. Mm. Det är fegt att säga något annat med det laget man har nu. Mm. 34-30 mot Lugi. Alltid skönt att vinna mot dem. Jag tänker mig, hur firar du då en överviktig fredagkväll? Det blir väl inte så mycket. Man kommer hem och sen blir det väl... Säg inte grillchips nu. Nej, det blir inte grillchips. Jag ska titta Hard Knocks faktiskt. NFL. Vad för något? Hard Knocks. Ah, okay. Ja, okej. Ja. Alla har vi några brister. Ja, jag har våra brister. Sen blir det kanske ett glas vin till det. Ah, ja, okej. Okay. Och en räkmacka och en kebabrulle. Nej, det blir två klockan är 9 redan. Så. Ja, okay. Du, lycka till när vi vinner. Vi har en härlig kväll. Tack så mycket. Med mycket sallad. Tack.